välkomna till Sverigelotten så här på andra advent. Har ni Sverigelotter, ja, då stöder ni inte bara svenskt föreningsliv utan ni har också chansen på riktigt stora vinster. Så håll koll på kronsymbolerna när du skrapar dina Sverigelotter. Skrapar du fram 3 kronsymboler, ja, då blir det du som får komma hit till studion och spela om priser och pengar för upp till 12,5 miljoner kronor. Och kom ihåg när ni skrapar Sverigelotterna, det behöver inte vara samma belopp på kronsymbolerna. Ikväll så fortsätter vi att lotta ut vår nya vinst i Sverigespelet. Och har du missat vad Sverigespelet är? Ja, då ska jag förklara för dig. Har du Sverigelotter som du inte har vunnit på ska du inte kasta dem. För här så får du en extra vinstchans i Sverigespelet. Vi kommer att dra fram 2 stycken belopp. Och har du på din Sverigelott 2 stycken av något av de här beloppen, ja, då har du chans på veckans Sverigevinst. Så ha era Sverigelotter beredda och koll på beloppen, för här kommer Sverigespelet. I februari så avgörs skid-VM i Oberstdorf och nu har du chansen att under några dagar på plats få heja fram de svenska längdskidåkarna. I vinsten ingår resa, hotell med frukost och middag, bra heja på platser på stadion och självklart så får du träffa landslagsåkarna. För att kunna vinna så ska du ha endera 2 stycken 100 000 kronors belopp eller så kan ni ha 2 stycken 75 kronors belopp på era Sverige. Har du det så ringer ni in på 099 230 23 så har du chansen att vinna resan till skid-VM i Oberstdorf. Ni har 5 minuter på er att ringa och som vanligt så går 1 krona och 62 öre per samtal till Radiohjälpen. Den här vinsten kommer vi fortsätta att lotta ut ett tag till för vi vill ha med oss ett rejält gäng ner till tyska Oberstdorf som kan heja fram de svenska längdåkarna. Sist VM gick i Oberstdorf, det var 1987 och ni kommer väl ihåg att det var där som Wilhelm Westin vann sitt VM-guld på 20 km fristil. Där vann också Thomas Wassberg 30 km klassiskt och stafettlandslaget herrar, de vann stafetten där. Den här gången så då blir det främst bröderna Fredriksson och sprintkanonerna Peter Larsson och Anna Dahlberg som vi får hålla tummarna lite extra för att de ska lyckas ta medaljer. Men jag tror att vi har många fler medaljchanser i vårt svenska landslag än de här 4 åkarna som jag har räknat upp. Hoppas att ni tar chansen och kommer med på den här unika resan så ska vi göra allt vi kan där nere för att heja fram dem till nya medaljer. Det finns fortfarande lite tid kvar att ringa in för att vinna resan till skid-VM i Oberstdorf. Vinnaren presenteras om en liten stund på text-tv sidan 598. Det här var allt från oss ikväll, men titta gärna på oss nästa vecka igen för då är vi tillbaka med ny chans till vinst. Lycka till!